Medeltida berättelser. En fartfylld lärorik tv-serie för unga pojkar. Avsnitt 108. Den nya tronarvingen. En dag träffades kungen och hovtrollkarlen i smyg. Kungen hade pökat drottningen i 1000 dagar och 1000 nätter, men ännu hade någon tronarvinge inte synts till. Hovtrollkarlen förkunnade att han i sin ungdom hört talas om en sällsynt pökört som kunde bota alla svåra sjukdomar, såsom kofot, rövflunsa och 80-talet, och som dessutom påstods göra drottningar på smällen. Kungen jublade, skickade omedelbart ut knäkten Jumpa i bergen för att leta efter örten och gick in i sitt trampolinrum för att fördriva tiden. Knäkten Jumpa färdades land och rike runt, slogs mot troll och blev uppeten av vargar, men pökörten syntes inte till någonstans. Knäkten Jumpa rev sitt hår, spydde blod och grät som ett barn, ty han anade att pökörten var utrotad och att hans uppdrag hade misslyckats. Nu var goda råd dyra och något måste göras. Plötsligt träffade knäkten Jumpa en gammal gumma som var vis och klok men lät som en man. Morgens. Gumman förkunnade att hon hade en ört som liknade pökörten så till den grad att ingen kunde märka skillnaden. Jaja. Knäkten Jumpa blev så lycklig att det spritte i benen och i misstag stångade han gumman ut för ett stup. Kungen såg knäkten Jumpa återvända genom sitt kungliga kaleidoskop, sprang ner för trappan och välkomnade honom med en fanfar. Kungen slukade örten som knäkten hade med sig och började omedelbart pöka drottningen. Men den falska pökörten var sådan att den förvisso försatte drottningar i välsignat tillstånd, men inte med människobarn. 9 månader senare nedkom drottningen med ett troll som genast efter förlossningen åt upp barnmorskan och parade sig med spisen. Drottningen dog av förfäran. Kungen blev ursinnig och gick in i sitt trampolinrum för att fundera, men trampade snett och hoppade ihjäl sig. Och så kom det sig att riket leddes av ett bångstyrigt troll som åt barnmorskor och pökade spisar. Men vad hände med knäkten Jumpa? Han gifte sig med sin moster, fick barn med sin faster och dog av förvirring på släktträffen. Medeltida berättelser presenterades av Utbildningsstyrelsen.